Då. Ja. Idag ska jag kommer till en ny video. Nya bitches. Ja, idag ska jag testa torrpappa. Ja. Jag köpte den här barnen som jag hatar kläder, men jag bränner upp deras kläder. Alltså, först ska man väcka den. Så här väcker man ett barn. Om du har något barn, det här är mästaren. Ja, ingen fara. Ingen fara. Ingen fara. Hej, jag är bitchy. Lustigt om min ass. Ja, pissa mig. Pissa mig jättetid. Pissa mig. Pissa mig. Valta mig. Valta mig. Sen ska man ge den mat. Det ska ge mat. Ska jag göra nu? Så nu ska jag ge den. Jag vet inte vad nu det här är, men vi ser till mat. Jag måste kunna se det. Mer. Är det glitter? Där ser det ut. Okej, nu ska vi göra vatten på dig. Skölja dig. Så måste man komma ihåg. Bara tvätta den. Ja, nu ska vi ta på den kläder. Ja, nu ska jag ta på den kläder. Så. Nu har han på sig kläder. Eller han har på sig. Ja, vet inte. Så. Nu ska den sova. Ja. Sov då. Öppna fan dina ögon, sov. Sov! Jag kommer strypa dig, jävla idiot. Sov! Han sover. Gammalt hår. Nej, jag har inget hår. Flintis. Säg hej då. Säg hej då. Hej då, jävla idioter. Fuck you. Jag hälsar alla er. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Det var han som sa det, inte jag.